Och sen så började det riktiga. Ja, vi somnar att vi gjort. Men jag har ju varit ungdomsledare. Jag har varit på sportlovsläger och sådär i Härjedalen och härjat. Och då var det en kväll där... jag har 10 sekunder på mig, men jag är inne. Okej. Då var det... Det finns så många sköna människor som aldrig riktigt kommer fram. Precis som böcker i ett bibliotek, de bara står och samlar damm. Om man bara tittar utanpå så missar man en värld som man inte har en enda aning om. Fast hela tiden finns det där, får ni vara med och sjunga. En del är långa, andra korta. En del är hemma, andra borta. En del är tunna, andra tjocka. Men alla har då något att ge. Yeah. Något att ge. Det finns så många sköna människor som aldrig riktigt får en chans. De blir bedömda efter pärmarna, precis som resten inte fanns. En ynklig rygg utav ett mäktigt verk. Dussi, lagom, hela våren här. Så tar vi krokusen, den låter så här. Krokus växer i rabatten, åh vad fin du är. Är så glad för sol och vatten, nu när våren är en gång till. Krokus växer i rabatten, åh vad fin du är. Är så glad för sol och vatten, nu när våren är. Och vitsippa låter så här. Släppte de ner en bomb och staden försvann. Åh, svara mig du, var är det nu? Jag bara undrar, var är det nu? Jag hade en gång en bomb, jag drömde en dröm en gång. Det var för länge sedan, så länge sedan. Svara mig du, var är de nu? Jag bara undrar, var är de nu? Jag bara undrar, var är de nu?
how many roads must a man walk down before you can call him a man? And how many seas must a white dove sail before he sleeps in the sand? And how many times must the cannonballs cry before they're heard in forever's band? Yes, the answer of them is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. One more time. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. From the lesson. How many years can a mountain exist before it's washed to the sea? And how many years can some people exist before they know to be free? Enough, God, they know you're going to be there. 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 Oh, here's the same song. What's all of them? They've been singing so long. They've been singing. Oh, invention and anger. They've been singing. Yeah, poor God. För världens barn, så satt jag på tåget. Ja, då leker de fred. Ja. Gick in på slöjden och sa, kan ni göra någon fred på slöjden? Ja, vi kan göra vänskapsband. Eller hur? Vet man ju. Ja, man kupplar och sådär. Ja. Ja. Och lite djupare mening i detta, eller hur? Vänner. Det är någonting fint, eller hur? Vänskap. Vänner kan man aldrig få för många. Nej. Eller annars så kan man komma på, nu har vi vänner som inte vi ser men vi hör. Och de vännerna finns i Ukraina. Och vi har fått många vänner i Ukraina. Och nu ska vi höra vad man gör på Tjörn för att leka fred. Eller? Och det blir inte så mycket snack, det blir ju berätta om din verkstad. Varsågod. Och vi har alla sagt det innan. Mattias, Mats och Mikael. Men han heter faktiskt... Kommer du ihåg det? Magnus. Ja. Ja. Varsågod Magnus. Tack. Scenen är din. Var ska jag stå då? Ja. Vill du stå eller sitta? Är det bra här? Ja. Magnus Borggren heter jag.
kommer ifrån Bleket och är med i Missionskyrkan i Bleket. Och vi är en utav fem kyrkor som är med i Tjörns hjälp till Ukraina. Det är Smedjan i Kära med, och Betania i Rönnäng, och Eli i Mostol, och Betel på Glädjesalmen. Och det är Betel som står som organisation. Vi får ju ha någon som står med organisationsnummer och allt med det ekonomiska. Och det blev en informationskväll i mars för drygt ett år sedan på Betel. Och det bildades en grupp och jag hamnade i den gruppen. Och så har det fortsatt. Och varför vi fortsätter och så, det är för vi tror och vi vet att Gud är med oss. Det har vi sett på många sätt i vårt arbete. Hjälpen kommer fram till Ukraina. Det ser vi på filmer och kort vi får därifrån. Ni som har Facebook får gärna gå in på Tjörns hjälp till Ukraina och titta. Där är uppdateringar. Sen finns det en stor villighet att ge och hjälpa till. Och sen har vi ett fantastiskt logistik totalt sett. Vi har lastbilar. Vi har Bråses gamla silta. Viktigt att man åker till Ukraina och säger: We are not.